Ja, nu är det dags för heat 2 och vi har en T-Ford, modell T Touring 1919 i banan. Det betyder ju att den fyller faktiskt 100 år i år, den här vagnen, så att ja. Ja, fantastiskt. Därefter har vi Lise Vikander, Bentley. Och ytterligare en Bentley, Åke Stråberg på startlinjen. En 4,5 liter, two-seater. Den är just importerad, den där bilen, och renoverad i England. Så att, där har de engelska skyltarna på. Den är vid svensk i maj. Fantastiskt bara storleksdifferensen på de här ekipagen. Det ser nästan ut som om Bentley skulle kunna svälja den lilla MG'n här. Eller Austin 7. Devo. Ett helt okänt märke för min del. Amerikansk, tillverkad 31. Idag finns det, tror man, 32 stycken rullande exemplar. Detta är troligtvis Sveriges enda. 82 hästar. Och sen startar Sören Huselius med sin MG TA kompressor och ombyggde racetförande i slutet av 90-talet. Sören är en av eldsjälarna som jobbar en hel del med museet i Köping. Så att han vet vad han håller på med. Bilmuseum. Ja. Ja, väl värt ett besök. Ja, Köping, då noterar vi det inför sommarens utflykt.